får panik. Oh my god. Det här känns så fel. Nej, men jag kan inte ens måla crayon. Alltså det här går inte, jag kommer fucking dö. Alltså jag får ångest varje gång jag ska starta en video, för jag vet inte hur fan jag ska säga hej. Alltså hur jag än säger hej så låter det bara så jävla cringe, jag vill bara Hejsan. Jag känner, ni trodde jag ljög när jag sa att jag skulle lägga upp en video snart igen, men jag ljög inte den gången. Många som såg att det stod hej din fuling där bak, så jag har ändrat det nu. Det var inte menat till er då, utan det är liksom min daily motivation. Idag ska jag göra en jätterolig video. Jag vet inte om ni har efterfrågat det här, för att det var så länge sedan jag kom på den här idén. Så jag minns inte om det är jag som kom på den, eller om någon faktiskt har bett mig göra den. Men jag tror ändå att någonstans där inne kom jag på den. Men så kanske ni också har bett om det, men det var ändå min idé. Okej, ni som följt mig sen start, alltså verkligen sen start, ni vet att jag sminkar mig jättemycket innan. Och jag fick, alltså jag har fått väldigt mycket hat för min sminkning när jag var unga. Så både på Ask innan och sen på YouTube också. Men alltså folk var mer elaka på Ask än på YouTube, ärligt. Och visst, det kanske inte var den snyggaste sminkningen, men alltså jag sket i vad andra tyckte, och jag hade den för att jag gillade den liksom. Sen fick folk hata hur mycket de vill för att det är mitt jävla ansikte. Dock så skulle jag ju aldrig kunna gå ut så idag. Tur att man har förändrat. Men jag tycker inte att jag som 15-åring förtjänade att få så mycket hat på grund av att jag sminkar mig sådär, för att jag menar, alla går igenom fula sminkperioder i sitt liv. Jag ska testa göra den sminkningen jag hade när jag var 15. Och jag vet att det var väldigt mycket, alltså jag sminkar mig sådär varje jävla dag. Jag förstår inte hur jag pallar. Men alltså det var mest för att jag var så jävla osäker på mig själv, så jag tänkte att ju mer jag alltså proppar på mitt ansikte, desto mer döljer jag mitt ansikte. Och så ska man ju verkligen inte tänka, för att man är fin precis som man är. Man kanske tar lite tid att inse det, men man är det. Kommer inte riktigt ihåg hur jag gjorde, eller alltså jag minns ju att jag gjorde ett fett jävla streck här bara. Men som tur är så har jag gjort en sminkvideo på YouTube år 2015. Den ska vi kolla på, eller jag ska kolla på den. Kommer inte ha exakt samma produkter som jag hade då, för att det här är liksom vad jag hade då. Vi ska börja med, vadå inget internet? Det är ändå sjukt att jag har gjort en sminkvideo, eller hur? Det skulle jag ju aldrig göra nu. Alltså jag vet inte ens om någon är kvar som har följt mig sedan start. Men alltså, när jag började med YouTube, jag bara, ah, men det kommer en room tour snart. Alltså det har gått 3 år, snart 4. Och jag har fortfarande gjort det. Här är det en sminkvideo. Oh my god. Shit, alltså det ser ut som jag. Hej, nu har jag tänkt göra en sminkvideo för dig. Oh my god, alltså gud, jag kan inte fatta att jag ska göra den sminkningen nu. Det är liksom så här. Man väljer inte självmant att göra det. Nu låter jag ju som en hater själv. Först jag ska göra är att lägga lite extra puder under ögonen för att lättare borsta bort ögonskuggan som faller ner. Det är fan ett bra tips, speciellt om man har så här svart ögonskugga, för att gud, jag kan inte ha mitt hår så här. Jag minns att jag tyckte det var så jobbigt när den svarta ögonskuggan bara alltså verkligen fall ner under mina ögon. Man bara, jag har redan mörka ringar, jag behöver inte extra. Men tack ändå. Okej, det här var inte den finaste frisyren. Nej, men vad fan, skitsamma, varför gör jag det här? Alltså, nu ser mitt smink helt... Okej, det kommer ju ändå förstöras, men nu har jag liksom puder överallt. Åh, det här var ju dåligt. Alltså, jag kommer ta bort det direkt när jag är klar. Det är inte så att jag kommer ha kvar det, för fan. Jag älskar att jag egentligen skulle vara utan lösfransar i den här videon. Men jag vågar inte. Men i den här videon så har jag zoomat in och jag har inga lösfransar. Jag var verkligen modigare för. Jag sket fan i vad folk tyckte för. Nu är jag så här... Tar jag en vit ögonskugga och lägger på halva ögonlocket. Hittade faktiskt den här. Jag har ju massa gammalt jävla smink som ligger överallt i hela den här lägenheten. Den här är ju en sån här gammal smoky eyeshadow från... men jag tänkte att den kan jag göra med. Men fan, jag har inte hämtat mina... Måste hitta sminkborstar. Jag tänker inte förstöra dem jag har nu. Alltså jag gör aldrig svart ögonskugga nu för tiden. Och jag är ärlig så har jag aldrig tvättat mina sminkborstar. Så det är så sjukt att jag inte får finna, för att jag har världens ofräschaste jävla smink. Okej, jag hittade några sån här... alltså kolla vad ofräscha de är. Jag kommer garanterat få finna om jag trycker dem här i mitt ansikte, för jag hittar dem typ i avloppet. Okej, ska vi gärna zooma in? Det är ändå en sminkvideo. Okej, kanske inte så mycket. Blir det här bra? Det får duga, för att jag vill inte vara närmare er. Okej, jag skämtar. Nu kör vi. Fanns en vit ögonskugga här. Jag tar lite av den. Alltså den är verkligen inte pigmenterad. Jag får panik. Nej, men alltså man ser... Nej. Alltså förlåt, jag byter palett, men alltså man ser liksom inte ens att jag har lagt vitt. Så. Wow, mycket bättre. Så jag kommer inte vara så jättebra på den här sminkningen nu. Alltså den kommer liksom... Okej, inte för att den någonsin har sett bra ut, men... Alltså jag är inte så jävla bra på att göra ögonskugga, och jag har verkligen inte gjort det på länge. Oh my god. Den här videon, halva mitt ögonbryn är typ bortrakat. Sen gör jag själva mallen slash ramen för ögonskuggan. Vem fan har ens en ram på sin ögonskugga? Jag vet, alltså jag minns exakt hur den borsten jag hade till att göra de här strecken så ut, men jag hittar inte den. Så gud, det här är jättesvårt. Det här är så hemskt. Gumman, vad gör du?
så här. Oh my god. Alltså jag trodde aldrig någonsin jag skulle göra den här sminkningen än. Alltså jag kommer verkligen se ut som mig själv. Eller va? Nej, inte mig själv. Tar vi nästa öga. Alltså döm mig inte om det här inte blir snyggt. Det har aldrig varit snyggt fortfarande, Tova. Jag tror ingen bryr sig. Jag minns att jag fick jättemycket komplimanger av vissa folk ändå. Alltså min sminkning, även om det var många som hatade. Alltså jag fick väldigt mycket komplimanger. Vilket jag kan tycka är lite elakt nu i efterhand. För jag menar, ni tyckte säkert inte ens det var snyggt. Okej, alltså jo, det här går inte. Alltså jag kan ju fan inte ens göra det här längre. Jag gjorde det här lite långt upp nu då. För att jag trodde det var en Halloween-sminkning. Jag kunde ju döpt videon till Halloween tutorial. Oh, gud, det här känns så fel! Nu tror ni säkert att jag ska blända ut det här, men... Nej, det gjorde jag ju absolut inte. Det var skarps AF. Men nu blir jag ju sugen på att sminka mig snyggt. Vad fan? Alltså, jag tror inte jag skulle gå och sminka mig fransar på, men det verkar ju gå bra än så länge. Oh my god, alltså på videon det ser verkligen ut som att jag målar en pensel och bara drar ett svart streck typ. Det var mycket längre... Förlåt. Nu har jag gjort fel. Ska byta fransar sen till, alltså såna ni vet, såna jag hade innan. Ni får se det sen. Det varit lättare om jag hade en vass... Jag hade en vass sån här när jag gjorde det här. När jag var ung. Nu börjar det likna Tova Helgesson 2015. Jag förstår att min ögonsminkning typ så här inte stickte i folks ögon, men jag förstår att folk reagerar liksom. Men sen samtidigt så... Jag kan liksom aldrig förstå hur folk kan skriva hat på grund av hur någon annan ser ut. Jag menar... Okej, men var glad att det inte är ditt jävla ansikte. Alltså, vad fan är grejen? Man kan ju tycka och tänka saker liksom. Men alltså att verkligen sitta och skriva hat till någon för hur den ser ut... Alltså det för mig, det är fett konstigt. Jag tror hela tiden jag är klar med den här svarta färgen, men det är jag inte. För den ska längre in. Och jag vill typ inte, för att jag bara, det här kommer bli så fult. Det är det, det börjar ju se bra ut nu för att... Vadå se bra ut? Snälla någon. Det är lite att ta i, va? Sen tar jag mörk och ljus, brun och beige ögonskugga för att se ut de skarpa linjerna. Jag kunde blända här inne, alltså så här på ögonlocket. Men fan inte kanterna. För det skulle vara så här. Jag tror fan jag hade eyeliner på det här också. Alltså lönt att man tog vit ögonskugga i början, jag menar... Ser ändå ut som en sotare. Jag älskade H&M smink innan, men det var innan de gjorde om sitt smink typ. Och gjorde det dyrare. Det var nice när det bara var billigt och skit typ. Sen tar jag bara en eyeliner. Oh my god. Jag har ju då inte gjort en eyeliner på flera månader. Alltså jag bara slutar använda det och... jag vet inte varför. Så hur jag än sminkar mig så ser jag ut som en fjortis. Jag älskar att jag säger det när jag har den här sminkningen. Oh, fan, jag har nog inte ens en eyeliner. Okej, vänta, vi ska kolla i min magiska låda här bak. Alltså, där jag har så här extra smink typ. För ibland köper jag så här jättemycket av... fick en jävla voice crack. Av samma grejer för att... Fan, det tar slut vill jag att det ska vara här hemma. Åh, gud, jag hittar massa grejer här. Men vad fan... Det luktar mögel! Den här eyeliner köpte jag på Makeup Revolution. På deras hemsida, den kostar typ 16 kronor. Men alltså det är den enda eyeliner jag har, men jag tycker typ att den är bra. Jag vet inte vad man ska ha för krav på eyeliners. Låt mig kolla i viewfinder, men alltså... Det är för att jag blir rädd för mig själv. Kolla hur jag gör eyeliner, för jag... Jag minns inte. Okej, skitsamma. Det är väl bara att följa den här. Jag kan inte ta den ut där liksom. Det är inte så svårt. Jag tar av dessa fransarna nu. Jag kan inte göra eyeliner med fransar på. Vem kan det liksom? Och någon bara, jag kan det. Man bara, okej, kul för dig. Ojsan, nu fick ni se mitt nakna öga. Eyeliner. Okej, förlåt för den här ofräscha spegeln. Alltså det här är typ lim. Och som har fastnat där. Och det är inte så att jag sitter och diskar mina sminkprodukter så de får se ut så här. Oh my god. Ah, jag glömde hur läskigt det är att göra eyeliner. Men jag behöver inte vara rädd för att det ska bli fel. För allt med den här looken är redan fel. Oj. Jag bara, det här är en så bra eyeliner. Den verkar inte alls bra nu. Nej! Jag orkar inte. Det här kommer göra mig riktigt förbannad nu. Varför börjar jag ens utifrån? Det brukar väl inte jag göra. Eller jag vet inte vad jag brukar göra, för jag brukar inte göra eyeliner. Alltså gud! Det gör ont i mina ögon att sminka mig så här. Kan ni fatta att jag verkligen inte kunde gå ut utan den här ögonskuggan innan? Minns ni när jag typ så här började liksom att inte ha ögonskugga? Det var jättestort för mig och ni bara, ja. Jag kunde verkligen inte bara ha lösögonfransar innan, men nu är det typ det enda jag har. Gud, jag har verkligen förändrats så sjukt mycket genom åren. Okej, den här eyelinern.
No comments, men kom igen, jag har inte gjort det här på ett halvår, fan mer säkert. Nu kommer jag se ett full ut. Nej, men jag är ändå glad att jag så här, äntligen typ så här. Alltså att jag inte är så osäker på mig själv, för det var fett jobbigt. Alltså, när jag mådde så pass dåligt där mitt utseende innan. Och jag var ändå så här ung, alltså man ska fan inte behöva tänka så jävla mycket på sitt fan utseende alltså. Gud, jag har ändå saknat att göra eyeliner. Det var ändå länge sedan, fan det var ju ändå lite roligt. Kanske bara är kul nu, för att det behöver liksom inte bli bra. Alltså jag kan inte göra eyeliner. Men som jag utvecklats nu kan jag typ, alltså nu är jag ändå ganska bekväm osminkad, eller inte jättebekväm. Jag skulle inte kunna visa mig osminkad för er. Men alltså för mina vänner och sånt, det är inga problem. Okej, vet ni vad? Det här går inte. Okej. Det verkar som att min kamera inte har fokat någonting under den här videon. Så det ser så äckligt ut, det här sminket. Det ser ut som, ni vet, när man sovit med smink och vaknar upp dagen efter. Måla mina ögonbryn med ögonbrynspenna. Ojsan, nu har jag redan gjort mina ögonbryn. Vad fan är det som blinkar på min kamera? Mitt kort var fullt, så att jag har redan gjort mina ögonbryn, så nu kan inte jag göra dem som jag gjorde innan. Men jag tror inte jag hade kunnat göra det ändå, för att jag hade ju inget ögonbryn här. Jag hade ju bara, alltså som en jävla spermiefisk typ. Jag vill verkligen se hur mina ögonbryn ser ut. Alltså hur gjorde jag mina ögonbryn? Så att ingen säger till en när man har fula ögonbryn. Ska jag fortfarande använda samma lösning och frans lim som jag har gjort liksom i flera år. Så det här är det bästa limmet. Jag kan sova med mina fransar i en vecka. De är kvar alltså. Till den här videon. Alltså jag hittade jättemånga såna här eBay fransar. För det var ju det enda jag använde innan. Jag förstår, för de är helt jävla raka. Hur fan kunde jag sätta på dem? Det är för fan bara en svart tejpbit på ögonlocket typ. Alltså gud, jag minns när jag började med lösfransar. Jag blev så f***ing förbannad för att det inte gick att limma på dem. Alltså jag började gråta och fick frispel. Så varje morgon när jag skulle gå till skolan så fick mamma limma på mina lösfransar. Åh gud, vilka hemska fransar. Jag tar dem här. För att de här är helt mosade. De har legat på ett golv under massa grejer. Under massa grejer som är under massa grejer. De har ju såna här extra... Jag vet inte vad det heter, men jag klipper av dem fan och skäras in i mitt öga. Alltså shit. Alltså det här är verkligen så här, hur fan ska man limma på den här fransen? Ni kanske vill se när jag lägger lim. Oj. Alltså gud, jag ser så sjukt ful ut. Okej. Okay. Så. Flake där. Alltså, gud. Även om jag varit så done med den här sminkningen. Det var fett kul att göra den igen. Jag ser ändå inte ut som jag gjorde då. Kanske för att jag hade fula ögonbryn då. Men ändå, alltså jag har ju verkligen förändrats. Det är tur det, fan, det hade varit jobbigt om jag var 19 och såg ut som 15, men det gör jag ju. Jag får alltid lägga på energidricka. Vad fan är det? Så jävla förnedrande. Oh my god. Alltså det är helt sjukt. Alltså snälla någon människa, det här är ju värsta fransarna jag någonsin haft. Okej. Ni bara, varför sätter du en sax i ögat? Jag vet inte. Jag skulle ta den här. Oh my god. Alltså det roliga var att man såg ju liksom inte ens mina lösfransar. Jag har ju så mörk ögonskugga, så det är så här. Jaha. De syns ju inte, alltså de sticker bara rakt ut. Alltså, nu när jag ändå kommit igång lite med YouTube. Man bara, okej, du har gjort två videos. Men alltså, vad vill ni se för videos? Ja, alltså jag hade velat göra en sån här, ni vet. Testa massa konstiga grejer från Wish eller eBay typ. Men jag hittar inga skumma grejer, men hittar ni något skumt eller något, alltså, något kul man kan göra en video av, säg till mig bara. Alltså det här går inte, jag kommer fucking döda dig! Alltså... Jag ändå försöka göra de ögonbrynen jag hade innan. Bara så lite snabbt så att man ändå blir min gamla sminkning. Jag lägger på lite vitt här för det försvann. My god, alltså den här går inte. Alltså jag måste zooma in, jag måste se det här. Åh, finaste du. Okej, okay, usch. Kajal under ögonen. What the fuck? Och sen mascara på det. Gud, under. Nu minns jag. Folk alltid, ni vet, sätter kajal typ så här inne på vattenlinjen, som jag lärt mig att det heter. Men jag såg helt sjuk huvudet ut när jag gjorde det, så jag la under. Jag kan inte hålla i den här spegeln samtidigt. Nej, det här blir inte bra. Ni funkar inte som speglar. Oh my god! Gud, det här gjorde bara liksom looken så mycket värre. När man inte trodde det kunde bli värre. Nej, men jag kan inte ens måla kajal. Jag minns att jag brukade sätta ihop det här typ. Kajalen med eyelinern. Man bara, fint. Alltid gör så här mina fransar som verkligen sitter. Oj! Den satt inte alls. Jag gör så här. För de ska synas bättre. Så! Oh my god. Alltså,
fan pallar jag sminka mig så här mycket? Oj, nu fuckar de här fransarna. Vilken tur att det inte är mina favoritfransar så att säga. Högra öga blir ju helt jävla rövknullat. Men vi kör skitmycket mascara nu. Aj, kan man skara på min lins? Alltid lika trevligt. Alltså, det här är så kladdigt. Man vill bara liksom fixa till det. Alltså, mascara är så tråkigt att lägga så jag blir liksom förbannad när jag gör det. Gud, jag hoppas inte ni tar massa screenshots från den här videon och lägger ut på Instagram. Mina små älskade fanpage, because I'm ugly. Jag tänkte säga, men gud, det ser ändå ganska bra ut på långt håll. Nej. Gud, jag kan inte fatta att den här människan på den här videon är jag. Jag tar bort mina ögonbryn, för jag ska försöka göra dem lika fula som jag hade. Jag gör lite snabbt bara, för att jag tror inte ens det kommer gå att göra det, för att så jag har inte samma ögonbrynsform nu som jag hade innan. Alltså jag har ganska mycket ögonbryn nu. Jag skulle inte gjort mina ögonbryn för första början. Jag tänkte att jag kan inte börja videon utan ögonbryn. Jag sätter på lite musik för att här är redan deprimerande som det är, och det blir bara mer deprimerande när det är tyst här. Fan, jag kan inte det här. Alltså, jag hatar att måla med pennor. Den här sminkningen ger mig huvudvärk. Jag är fel, hallå. Jag vet vad jag ska göra. Jag ska lägga concealer ovanför mitt ögonbryn som man inte ser det. Okej, nu förstör jag allt. Okej, alltså fan det här, alltså nu förstörde jag ju verkligen allt. Men det ändå har slutat bra, men så ritar jag som mina vanliga ögonbryn. Alltså var är felet på mig? Alltså att göra dessa fucking ögonbrynen är svårare än att göra mina fucking vanliga. Alltså hela toppen åkte av. Men alltså, nej, jag orkar inte, alltså förlåt. Jag klarar inte av de här, alltså det är redan förstört. Jag klarar inte av att se det. Jag är klar. Alltså, jag känner att jag orkar inte göra mer. Eller, för det finns inget mer att göra. Okej, så här blev resultatet. Vad tycks? Alltså, gud. Det var fett kul att spela in den här videon. Mitt ansikte är mindre kul. Jag filmar en close-up och ignorerar mina ögonbryn. Jag vet inte ens varför jag försökte täcka dem med concealer. Det är klart som fan inte går att täcka mina ögonbryn med concealer. Alltså, vad tänker jag med röven, eller? Så himla snyggt. Hjälp mig jättegärna med videoidéer. Alltså, jag har en annan rolig idé jag ska spela in. Men efter den idén så lär jag vara borta ett år till för att jag inte har några idéer. Skämt osido, men jag vet inte fan hur youtuber man ens längre. Men alltså, tips uppskattas enormt. Ju mer tips ni ger mig på videoidéer, desto mer kan jag spela in. Det är skönt att ha någonting att göra om dagarna också. Så att, vill ni att jag ska uppdatera mer, får ni hjälpa mig med videoidéer. För att jag har ingen inspiration här. Alltså, min inspiration är helt Men alltså, jag tror att det kommer komma igång igen. Men jag behöver nog lite hjälp på traven. Så att hit me up om ni vet någonting. Men nu ska jag sluta babbla, för i helvete alltså. Ha det så bra och tack för att ni kollade min senaste video. Jag trodde ingen skulle kolla. Alla kommentarer, alltså. Jag ska erkänna att jag glädjegrät. Eller alltså, jag fick såhär glädjetårar. Det var inte så att jag satt såhär Men jag fick verkligen, alltså, glädjetårar när jag läste era kommentarer på senaste videon. För att jag kände mig bara såhär jag kände mig älskad för en gångs skull, alltså. Jag ens liksom fick nya prenumeranter efter videon jag la ut, alltså. Okej, nu ska jag gå, för det här, det räcker. Okej, puss puss, hejdå.